Okej, okay. Så föreläsning två kommer baserad också på en text av Nick Boström. Jag tycker att han är väldigt bra filosof, så det är därför han finns med mycket i den här kursen. Och den här artikeln publicerades i Utilitas. Utilitas är en väldigt ansedd tidskrift som diskuterar frågor som har med utilitarismen att göra. Så vi kommer knyta an till den föreläsningen. Utilitarismen säger, som ni kommer ihåg, maximera lyckan, minimera lidandet. Det intressanta med utilitarismen är att den sätter fingret på en fråga som vi människor är väldigt dåliga att tänka på. Och någonting som ekonomer hela tiden tjatar. Och den saken är någonting som ekonomer kallar för alternativkostnad. Eller opportunity cost. Okej. Okay. Så tänk er att ni har sitter hemma och kollar på film. Och det är trevligt. Så ni har er hemmakväll med film. Ni kollar på mina föreläsningar. Den hade en nytta. Okej, så film. Filmkväll. Den ger er totalt 7. Får man 7? Ah, okay. Ja, okej. Bara vi säger att den ger 7 lyckopoäng här. Det, ja, ni är lite berusade, så därför blir det extra roligt att titta på mina föreläsningar. Så 7 poäng får ni av den här filmkvällen. Okay. Och så får ni höra dagen efter när ni pratar med kompisar. Men vad var du igår? Vi hade världens jävla fest på taket i kulturhuset då. Det var galet med party och det var liksom, det var helt crazy. Alla frågade efter dig, och så vidare och så vidare. Den där jättesnygga killen eller tjejen som du snackat om i ett halvår var där och så vidare och så vidare och så vidare. Okej, okay. Och vad tänker man då? Då tänker man, vad fan? Eller hur? För då känner man väldigt starkt den här idén om att det fanns en alternativkostnad till att stanna hemma och kolla på film den kväll. Så du hade kunnat kolla festa då. Och det hade gett dig, säg, 10 lyckopoäng. Så beslutet att stanna hemma och titta på mina föreläsningar kostade 3 poäng. 3 lyckopoäng. För det är differensen mellan 10 och 7. Grejen är den att i vanliga fall så brukar vi inte tänka på de här sakerna så himla mycket. Det här sättet att tänka dyker upp när vi ser väldigt tydligt vad vi kunde ha gjort. Men i själva verket så reflekterar vi väldigt sällan över vad vi kunde ha gjort som vi faktiskt inte gjorde. Till exempel, ni kunde ha sökt till läkarlinjen. Eller ni kunde ha sökt teknisk fysik, eller ni kunde ha suttit hemma och pluggat nu istället för att lyssna på mig och lyssna och sett på videon. Så ni kunde ha gjort massa saker som ni inte gjorde. Och några av de sakerna producerade mer nytta än det ni gör nu, då betyder det att er handling nu har en alternativkostnad. Okej. Okay. Jo, absolut. Men den blir positiv. Den kan ju vara positiv eller negativ. Så och utilitarismen säger att man ska maximera lyckan. Det betyder att den säger att vi ska göra den handling. Inte en handling som är tillräckligt bra. Eller en handling som har över en viss nivå. Eller någonting sånt. Utilitarismen säger att vi ska göra den handling som genererar den högsta positiva alternativkostnaden. Så till exempel, festa, jag antar att det fanns 3 handlingar här.
Festa och fika kanske. Nej, men fika är också trevligt. Men någonting som är tråkigt. Kolla på bowling. Ja. Va? Va? Bowling på tv, har ni sett det? Det är sjukt tråkigt. Va? Ja, på tv. Bowling på tv. Det är alltid massa folk som pratar så här. De mumlar i telefonen. Eller i mikrofonen. Så tre. Okej. Så bowling på tv var ju en annan möjlighet som ni hade kunnat ta den kvällen. Som ni inte tog, som tur är. Så ni körde på den här. Men utilitarismen skulle säga, it's not good enough. Ni ska maximera lyckan. Och det betyder att ni måste gå på den här festen på Kulturhusets tak. Så. Okej. Men det innebär också att om vi väljer en policy, en ekonomisk eller politisk policy, som ger oss näst bäst utfall, som gör folk näst mest lyckliga, då är det fel policy. Det är inte okej att besluta om någonting som kommer att göra folk lite mindre lyckliga än vad de hade varit om vi hade beslutat någonting annat. Okej. Frågan är, hur stor alternativkostnad har vi i att fördröja teknologisk utveckling? Så anta att vår teknologi utvecklas linjärt, bara för diskussionens skull. Så vi tänker oss att vi har en... Nej, vänta. Låt mig börja från början. Vad är alternativkostnaden av fördröjd ekonomisk utveckling? En möjlighet som man kan bedöma eller liksom börja uppskatta alternativkostnaden av det här är att tänka hur mycket energi som finns ute i universum som vi inte tar tillvara på och som vi inte omvandlar till nyttiga saker. Vad är nyttiga saker? Ja, utilitarismen säger att lycka är nyttiga saker. Så vi skulle kunna till exempel fånga upp mycket mer av solens energi och omvandla det till fester eller människor eller grönsaker som människor kan äta för att gå på fester eller grönsaker som man kan göra alkohol av. Grödor som man kan göra alkohol av som kan leda till att folk blir lyckliga. Så om man betänker mängden energi det finns i vårt solsystem, så blir alternativkostnaden att fördröja teknologisk utveckling i sig 1000 år ganska förödande. Så anta att vi kan, bara för diskussionens skull, anta att vi om 1000 år så kan vi använda all solenergi. Alltså från vår sol. Så anta att det här är en möjlig utveckling. Anta en annan möjlig utveckling som kanske skulle kunna uppstå av att man beslutade sig för att sluta forska och sluta expandera teknologin och så vidare. Att vi befinner oss där vi är nu. Och det är ungefär, 15-18 terawattimmar. Så då får man helt enkelt tänka på hur mycket lycka skulle det här generera, det här utfallet, jämföra det med hur mycket lycka det här utfallet skulle generera. Och då skulle du få skillnaden i alternativkostnaden mellan de här två. För att göra det ännu... För att göra det ännu mer hisnande så kan man tänka sig, vi pratade ju om for normal probes förut, ska man tänka sig att mänskligheten skulle kunna expandera om vi expanderade bara i vår galax, så finns det alltså 100, kanske upp till 400 miljarder stjärnor där varje skulle kunna producera många, många storleksordningar mer av vad nu som är värt lycka. Det kan ju också vara
preferenstillfredsställelse, det kan vara fester, det kan vara vänskaper, det kan vara vad som helst. Så givet de här hisnande möjligheterna som framtiden bär med sig, så blir frågan om begränsad teknologisk utveckling av extremt hög etisk prioritet. Ja. Bygger inte det här lite på att lycka mäts i materiella ting som kräver energi? Jo, alltså om vi pratar brett så här. Om vi tänker oss att om vi tänker att människor också är materiella ting. Vi har något som kallas för lagen om avtagande marginalnytta vad gäller materiella tillgångar och hur de kan omsättas till lycka. Alltså, det är inte uppenbart att Bill Gates är så mycket lyckligare än vad jag är. Han kanske är lite lyckligare. Jag menar, han har ett stort hus och han måste köra bil inuti sitt hus. Och jag har en liten lägenhet i Bredäng. Liksom. Okej, han är lyckligare. Liksom. Men han är inte så jävla mycket lyckligare. Med tanke på att han är många tusen, kanske många hundratusen gånger rikare än vad jag är. Så är han förmodligen inte hundratusen gånger lyckligare än vad jag är. Så det är klart att mängden lycka du får för fler resurser avtar ju dramatiskt så att säga. Men med fler resurser kan man också skapa fler människor eller fler varelser som kan uppleva lycka. Och det är det som jag tror att de här utilitaristerna tänker sig att vi skulle kunna göra då. Att vi skulle kunna skapa fler människor som kan leva lyckliga liv på andra ställen. Du hade en uppföljningsfråga. Jag tänkte när du kommer ihåg det här bildresonemanget i texten. För att du tänkte att det är inte säkert att han är lyckligare än du och jag. För att han kanske känner mycket mer press på att han har massa pengar och måste använda det rätt. Så kan det mycket väl vara. Alltså, vad vi vet är att effekten på lyckan avtar ganska dramatiskt efter att man har nått en viss typ, en viss vad ska man säga, threshold, tröskel. Och att lycka kan påverka då, liksom, oss när vi är fattigast, så att säga. Nej, resurser påverkar oss positivt när vi är som fattigast. Men grejen är att med de här astronomiska mängderna av resurser så skulle vi dels kunna skapa nya människor, alltså många, många fler människor som skulle kunna vara mycket, mycket lyckligare. Men vi skulle också kunna kanske förändra vår psykologi på olika sätt som gör att vi kan uppleva lycka som är svår för oss att ens föreställa oss. Och det här är också en möjlig forskningsutveckling för er bioteknologer. Alltså en fråga som jag ofta ställer mig när jag dricker öl, eller framförallt när jag, dagen efter att jag druckit öl, är varför har vi inte kommit på något bättre sätt att ha roligt tillsammans på? Jag menar, kom igen. Liksom, vi åkte till månen, men vi dricker samma dryck som vi uppfann för 10 000 år sedan. Så varför finns det inga bra lagliga droger som gör oss sjukt lyckliga? Och utan att den gör oss dumma och utan att man blir sjuk dagen efter. Så det här tror jag att ni som bioteknolog vill göra en jättestor insats. Nej, men faktiskt. Jag menar, jag... Ja. Alltså, det är klart. Det är klart att det finns ju de här drogerna. Liksom, och många av dem har ju väldigt positiva effekter. Men det finns också massa risker med dem förstås. Alltså, ecstasy är väl kanske den bästa. Men det är inte helt riskfritt. Om ni skulle kunna göra en bra form av ecstasy skulle ni bli väldigt populära. På filosofi och film. Okej. Men det huvudsakliga målet här. Så när vi pratar här om alternativkostnaden av teknologisk utveckling så måste vi ta hänsyn till hur mycket lycka eller hur mycket av vad man nu än anser vara värdefullt skulle kunna finnas om vår teknologi utvecklades tillräckligt mycket till en sån punkt att vi kan använda oss av den energi och de råvaror som finns i universum
för, och omsätter dem till saker och ting som är värdefulla. Jag menar, utilitarister tycker att lycka är värdefullt, men man kan ju tycka att andra saker är värdefulla, till exempel konst, vetenskap, jag vet inte, kyrkor, byggnader, skogar, allt det här kan man ju skapa med energi och råvaror, så att säga. Det krävs bara här att vi har kontroll över det. Ja. Jag tänkte att du pratade hela tiden om att göra så fler människor. Mm. Jag tänkte så här, är det bättre att ha många människor som är så här lite lyckliga än att ha få som är så här jättelyckliga? Om deras lyckonivå motsvarar varandra, liksom, deras totala lycka är lika stor. Vilket är det bästa av dem, många eller få? Nu ställer du en fråga som riskerar att leda till en väldigt lång utvikning. Klockan är 20 i. Men okej, jag ska dra den extremt korta versionen så kan vi prata mer om det sen. Så här, om du frågar en utilitarist så spelar det ingen roll. Okay. Så om vi föreställer oss så här att du har en population här, det är 10 miljoner och de har värde 10 lycka här, där de är glada. Och sen har du en population här på och bredden på stapeln är alltså mängden människor och höjden är hur lyckliga de är. Så har du en population här på 200 miljoner och de har en 4 i lycka. Ja, men den här stapeln är större än den här stapeln. Alltså är det bättre med fler halvlyckliga människor än med några få väldigt lyckliga människor. Okay, men problemet med det här resonemanget är att det leder till något som man kallar för den motbjudande slutsatsen. För det här tycks implicera att den bästa av alla världar är den här världen där du har... Jag gör en sån här prick, prick, prick för att ange att den här stapeln är extremt lång. Som vi kallar för Z-världen. Och i Z-världen har de ett i lycka. De befinner sig på ett tillstånd där de nätt och jämnt anser att livet är värt att leva. De är liksom, de äter bara potatis hela dagarna. Det är liksom, det finns ingen riktig musik, det är bara hissmusik. Det här är en extremt tråkig värld. Men det finns så sjukt mycket folk. Alltså det finns triljoner och åter triljoner människor. Och det behöver inte ens vara människor. Det kanske kan vara räkor. Så vi har triljoner uttråkade räkor. Och det är mycket bättre. Inte bara än den här, utan den är också mycket bättre än den här. Och många tycker att det här är motbjudande. Men utilitaristen måste acceptera den här motbjudande slutsatsen. Kan man inte se som att det är säkert att ha världens sämre värde? Eftersom om antalet en av de här räkorna blir mindre lycklig än de andra, då kommer inte det påverka totallyckan särskilt mycket. Tar du däremot den första världen som man tar, när man har väldigt få människor som alla är jättelyckliga, så tar då en av de här människorna och blir plötsligt olycklig, då kommer ju totallyckan att sjunka jättemycket. Ja, så är det ju. Jag menar, om man tänker sig så här, om vi föreställer oss de här vidriga räkorna här, de bara fyller hela världshavet liksom. Världshavet är proppfullt med räkor. Och så helt plötsligt så händer det någonting dåligt med planeten, säg att planeten blir en grad varmare. Och då blir räkornas liv inte bara nätt och jämnt värt att leva, utan det blir nätt och jämnt inte värt att leva. Okay. Det är inget helvete. Men det är liksom här, det är alldeles för varmt liksom. Inte bara att det är dåliga räkor eller dåliga potatisar och musak. Det är också för varmt, så det är nätt igen inte värt att leva. Då har du sjukt mycket folk här som plågas väldigt, väldigt mycket. Eller ja, som plågas lite. Men eftersom det är så många så är det här mycket, mycket värre än en värld där du har liksom minus 10 till exempel, och det går 10 miljoner. Ja, så. Jag vet inte. Borde inte det där korrigera sig själv? För att om du inte vill att leva, borde inte de bara bli sjuka? Nej, du tar livet av mig. Ja, men det är inte alltid så lätt om du räknar. Det är vetenskapligt bevisat att räknar inte kan strypa sig själva. För det finns väl en gren av
precis. Så idén här, utilitarismen, den här versionen, om vi lämnar den här lite grann sidan, alltså det här var ändå indirekt relevant för vårt resonemang. Om vi kollar här på den här ursprungliga formen av utilitarismen som vi pratade om, så tar den hänsyn till alla varelser, även räkor. Men alla människor, inte bara de människor som finns idag, utan alla människor som kan finnas i framtiden. Okay. Så varje människa som inte tillkommer är en potentiell källa för lycka som inte har uppstått. Och det är en dålig sak, så att säga. Normala personer, eller ja, i normala fall, så bryr vi oss om de som finns. Och vi är inte lika oroliga över de personer som hade kunnat finnas, men som inte finns. Eller hur? Jag menar, två personer i det här rummet skulle kunna skaffa ett barn i pausen. Eller det fanns... Okej, okay, och det barnet uppstod inte, tror jag. Men det var alltså en möjlig människa som aldrig kom till. Okej. Okay. De flesta av oss tänker att no big deal. Eller, det spelar ingen roll. Ja. Men utilitarismen säger att de möjliga människornas lycka ändå räknas. Så om vi säger att i den här världen, där vi har ackumulerat en massa solenergi och så, då finns det möjligen ja, många, många människor, säg flera triljoner människor. Och deras, och det här är en möjlighet, så att säga. Och om det här scenariot uppstår, ja men det här scenariot kanske det bara finns 1 miljard människor eller 10 miljarder människor eller någonting sånt. Och det betyder att massor av människor som hade kunnat finnas inte finns till. Och att det måste tas med i vår beräkning av alternativkostnader. Okej, okay, men vad du påpekar här är att okej, okay, men antar en version av utilitarismen som är lite mer i linje med vad vanliga människor tänker. Alltså, som bara tar hänsyn till existerande människor. Och jag ska väl inte gå för djupt in i det här resonemanget därför att jag tycker det är lite svagt argument. Men idén här är att vi kan föreställa oss att några av de människorna som existerar idag kan komma att tänkas få ett väldigt, väldigt långt liv. Givet att det inte inträffar en existentiell katastrof. Givet att vi inte åker in i ett stort filter. Så kanske någon av er, ni är ju ganska unga. Ni är så pass unga att ni kommer att leva när stora genombrott inom bioteknologi gör att vi kan fördröja åldrandet antingen helt och hållet eller skjuta upp det. Och det innebär att några av er kanske kommer att leva så pass länge att er lycka kommer, alltså att den totala lycka ni lyckas ackumulera under er livstid är extremt stor. Att om man bara tar hänsyn till levande människor så kan fortfarande skillnaden i alternativkostnaden mellan de här två olika utfallen vara enormt stor. Hänger ni med? Ja? Ja, men man går in på det igen. Om vi säger så här att när det föds en människa hela tiden, det hämmar ju din chans att bli lycklig. Det krävs ju mer resurser och sådär. Borde inte alltid vara så att nya människor hämmar utilitarismen då liksom? För du har ju ändå mer möjlighet, eftersom du redan har varit uppe. Du vet inte om de nya kan bli lyckliga eller vad det är för någonting. Alltså det beror ju på hur ekonomin ser ut. Jag menar, även om du har jättebra ekonomi, om du får liksom en till faktor som du behöver liksom ta hand om, det hämmar ju ändå dig lite. Ja, alltså... Än att du får det själv liksom. Så här, jag tror att resurser är en viktig del i hur ett samhälle ser ut, i vår samhällsekonomi och därmed också hur lyckliga vi kan bli. Men det är inte det enda som spelar roll. Ta en sån här sak som att om ingen av er i er generation, anta att alla personer som är födda på 90-talet bara bestämde sig, vi skaffar inga barn. Det där är en sån här 80-talist grej. Så vi skaffar inga barn. Ja, men det skulle vara
Det kanske skulle vara väldigt bra för er om ni nu gillar att göra andra saker än att ta hand om barn. Ja, fine. Men för de personerna som är äldre nu, det skulle inte finnas någon som skulle kunna ta hand om dem. Vår ekonomi skulle drabbas av svåra problem och så vidare och så vidare. Så det finns massa saker förutom antalet människor som är viktiga. Till exempel den demografiska fördelningen, teknikutvecklingen och så vidare och så vidare. Så det är en komplex fråga, men tyvärr så är jag inte kompetent att svara på ett uttömmande sätt. Okej, ja. Du resonerar så här, anta att det finns två individer i världen. De är så här glada, de är på nia. Och så får de ett barn här. Så det här är situation A och det här är situation B då. Då har de fått ett barn och då har de blivit lite mindre lyckliga. Då är de på en åtta va? Därför att de måste dela sina resurser med det här barnet. Men det här barnet är, ja men vi ser att barnet är lite fattigare än vad de är. Så barnet har en sjua i lycka. Men då är den totala mängden lycka fortfarande större eftersom det har tillkommit en individ här. Och det är lite... Ja, det var ungefär så du menade, eller? Ja, och att den relativa lyckoökningen för barnet är större än lyckominskningen för dem. Precis. I och för sig så kan det vara svårt att säga att eftersom barnet fanns inte här. Så det blir svårt att säga att barnet fick det bättre. Därför att det fanns inte här. Men världen har blivit bättre. Om man är utilitarist. Det var någon annan som hade en fråga här. Ja? Jag undrar hur mycket det är att se på den utilitarismen. Det känns som att det är hela tanken så här. Du kan alltid bli bättre. Du kan alltid vara sämre. Du vill alltid se att du kan bli bättre. Till exempel min morfars omring. Jag skulle få ett barn som löste kalkation. Eller vars barn som löste kalkation. Då blir det så att vad den gör så kunde du gjort det bättre. Hur som tanken är att vad ska du göra som utilitarist? Vad ska jag göra då? Det är en bra fråga. Alltså, svaret är att man inte kan veta. Alltså, om vi hade liksom hela universums historia framför oss och kunde liksom spola tillbaka den och prova olika utfall, då skulle vi kanske kunna ta reda på det. Men utifrån vår begränsade intelligens och vår begränsade förmåga att förutspå framtiden så blir det väldigt, väldigt svårt att veta vad man ska göra. Så vad utilitarismen säger helt enkelt att du måste göra så gott du kan helt enkelt. Och ibland innebär det att du inte kan fatta beslut innan du har tillräckligt mycket evidens. Och ibland så innebär mer att du måste samla in mer evidens innebär att du inte kan göra saker och ting. Så till exempel, ni kan istället för att välja en karriärväg, nu väljer jag att läsa bioteknologi eller kemteknik eller någonting annat, så skulle du kunna ägna 4 år åt att researcha vilken karriär som är bäst att välja. Men det kanske inte är så smart heller, därför att trots att ni har sjukt bra koll på de olika fördelarna med de olika karriärerna så har ni använt alldeles för mycket tid åt att få så bra koll. Så det, man får helt enkelt göra en avvägning här och jag menar, det är svårt så att säga. Det är svårt att vara moralisk enligt utilitarismen. Men det enligt utilitarismen så betyder inte det att den här teorin är fel. Den betyder bara att vi bör förbättra vår förmåga att vara moraliska. Så mycket vi kan så att säga. Så det är... Förmodligen skulle utilitarismen säga att du ska göra det förstnämnda. Därför att för utilitarismen så handlar det om att inte att maximera sin egen lycka, utan man ska maximera den totala lyckan. Och alla gör det då, det är minimal lycka. Ja,
det beror på. Jag menar, anta att någon av er här ägnar hela sitt liv åt att forska fram den här grymma drogen. Som vi alla kan ta och bli maximalt lyckliga. Det är enligt utilitarismen ett väldigt bra sätt att göra det på. Men anta att någon här som tog drogen annars skulle ha uppfunnit en mycket bättre drog. Då hade det varit en dålig grej. Och så vidare. Så världen är väldigt komplex. Men många valsituationer är hyfsat uppenbart vad vi bör göra. Eller i alla fall hyfsat uppenbart vad vi inte bör göra. Till exempel, ni bör inte gå fram och slå mig. Liksom, för det skulle vara jobbigt på massa olika sätt. Liksom. Och ingen skulle bli gladare av det egentligen. Så några kanske skulle skratta lite nervöst. Men det skulle inte vara roligt för någon. Jag vet inte. Det är svårt att ge ett bra svar här. Men utilitarismen säger helt enkelt att man måste inhämta så mycket information som möjligt och fatta sina beslut utifrån den informationen. Okej, klockan är 5:00, så har ni några fler frågor? Okej, så Boströms slutsats här, helt enkelt, är att den alternativkostnaden av... för i det här scenariot så vi kan tänka oss ett tredje scenario, eller hur? Vi kan tänka oss att om 1000 år så finns det noll människor. Det finns ingenting alls. Därför att vi råkade bomba oss själva till stenåldern och sen dog vi alla av smittkoppor eller influensa. Eller att det inte finns någonting kvar på jorden helt enkelt. Det scenariot är förstås det mest förödande. Det är att vi skulle gå in i det här stora filtret. Man kan också tänka nu ur ett längre perspektiv så är kanske 1000-års-scenariot inte så illa. Jag menar, om antar att vi råkar ut för en fruktansvärd katastrof, en klimatkatastrof, civilisationen kollapsar, några få människor överlever, de lever som de gjorde på medeltiden. Efter 1000 år så är vi tillbaka på vår nivå. Och sen, efter 200 år till, ja men då har vi spritt oss över halva solsystemet. I det ljuset så är 1000-års-scenariot en svacka, en tillfällig svacka, jag menar, ur ett liksom galaktiskt perspektiv. Det här däremot, den här nollan, det här att vi alla skulle dö, det skulle på ett permanent sätt eliminera alla möjligheter att vi kan nå det här tillståndet när vi kan använda oss av all den här energin för att omsätta den till värde. Så idén här är att vi personer tenderar att underskatta dåligheter i förintelsen. Vi brukar tänka, det här argumentet görs väldigt tydligt av en filosof som heter Parfit. Om vi tänker oss tre scenarier här. Fred, krig och 99% död. Och krig och 100% dör. Så det är uppenbart här att A är bättre än B och B är bättre än C. Men folk brukar anse att det inte är så stor skillnad mellan B och C. Den stora skillnaden är mellan A och B. Eller hur? Men om man accepterar det här Boströms argument. Att B... Det innebär en tillfällig svacka. Det innebär att det kanske kommer ta 1000 år för oss att komma tillbaka till dit vi är idag. Medan C är för evigt. Det innebär att vi för evigt inte kommer se några intelligenta arter som sprider sig i andra delar av universum. Då blir skillnaden mellan B och C astronomiskt mycket större. Och det är också därför... Jag tycker att det är så viktigt att forska om existentiella risker. Just därför att C är så otroligt mycket mer förödande än vad folk normalt sett tänker. Om allt går som det ska så kommer jag få pengar till att forska om de här frågorna i New York nästa år. Det är därför Pajan kommer vara i lärare. Om jag får pengar.
Ja, okej, men vi ses nästa gång.